välkomna till Så ska det låta. Ikväll ackompanjerar Putte värsta slagerbruden Linda Bengtzing och sångaren som nått ända upp på svensktoppen Brolle Junior i Stefans lag från gruppen Olora med den fantastiska Release Me Frida Örn och hårdrocksångaren från Hammerfall Joakim Kans. Och så förstås våran kapellmästare Johan Landqvist och hans band. Och så, ja, ni vet vem, våran programledare Peter Settman. Ja, välkomna till programmet. Idag så tycker jag någonstans att det är lite mer ordning och reda. Jag vill representera någonting, en struktur ikväll ska jag säga. Jag vill representera någonting man kan hålla i, som en ledstång genom livet. Det är jag. Ja, det är därför jag har lite kostym på mig och det är därför jag inte håller på och slår av som jag brukar, så där lite rockigt. Då kanske ni där hemma undrar, kommer det då bli någon slags förändring i programmet? Kommer det då resultera i att vi bara får höra klassiska ballader och kanske gråta oss igenom kärlekslåt efter kärlekslåt? Ja, om jag får bestämma blir det så. Men nu är det inte jag som gör det. Tack och lov kan jag säga. Utan det kommer bli en hel del annat. Eller hur, Putte? Jajamensan. Ja. Lita på det. Det kan jag lita på. Titta, oh, vad läckert. Du är lite blank på sidan och blank i mitten också. Äsch! Ja. Äsch, lägg av den gamla trasan. jag vet inte vad du har hittat. Och så glittrar du, Linda. Vad kul att ha dig tillbaka. Det är jag som är trasan. Ah, det är du som... Det är så du säger. Alltså, den gamla trasan. Ja. Men vad är det då för liten mikroduk du har bredvid dig där? Ja. Ja. Det är köpt i Italien. Ja, det är fantastiskt. Det behövs inga kemikalier, bara skrubba. Bra, varmt välkomna ska ni vara. Och så har vi på den här sidan. Och shit, det är stabilt, det är snyggt alltså. Ni är matchade i Stefans lag. Stefan, hur är temperaturen i teamet? Om de skulle sjunga i varsitt öra på mig här, allt de orkar, då tror jag att jag skulle förångas faktiskt. Du har världens häftigaste live freestyle på dig just nu, kan man säga. Just. Ja, det är kul. Varmt välkommen. Och kul också att du har fått en kompis med lika långt hår. Det är ju roligt. Det är tre kompisar. Bra. Nu kör vi, tycker jag. Nu kör vi. Ja, det gör vi. Som ni märker, vi kunde inte hålla oss speciellt strukturerade så länge. Men vad gör väl det? Hörrni, nu börjar vi med introt. Här kommer det gå undan. Vi har tre stycken intron som Johan har förberett. Och när ni tror er veta vilken låt det är, då bara ställer upp. Pang, jag pekar på den som ställdes först. Johan slutar spela och ni sjunger direkt. All right, bra. Här kommer intro nummer ett. You look like an angel. Like an angel. Talk like an angel. Talk like an angel. You walk like an angel. But I got nine. You the devil in the sky. Oh yes you are. Man ska ta tjuren med hornen direkt. Ja, så är det. Ni som trodde att Brolle Junior var en liten kille. Det är Brolle Senior. Det hände ikväll. Ikväll växer du upp. Och du tog Linda med dig. Ja, kan vi få lite vatten? Kan vi få in den stora sängen, tack. Jättebra. Då är det så. Det var alldeles elegant. Ni får ju poäng för det förstås. All right. Så det är jag. Är ni med nu då? För här kommer intro nummer två.
Pontare när vinnarna viskar mitt namn. Och där kommer andra poängen. Bra jobbat! Nu, mina vänner, nu kommer intro nummer tre. I saw the light on the night that I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. Hey. Lie, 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 lie. Why, lie, lie, lie. So before she come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take it. Vår alldeles egen Tommy Jonas. Så var det förstås. Delilah, naturligtvis. Och här kommer eran första poäng. Bra jobbat. Och då när vi summerar så kan vi ju konstatera att det är just nu 2 poäng till Putteslag och 1 poäng till Stefans. Bra! Vilken kickstart. Snyggt jobbat allihopa. Då förbereder vi oss, för nu har vi nämligen 6 stycken siffror bakom mig här. 2 stycken är boom. Det är Stefans lag som först får välja siffra. Okej, då väljer vi... Säg någonting du, Jocke. Eller? Ja. Ja. Vi säger. Jag känner på. Vi tittar på ettan. Vi litar på dig, Frida. In. Alltså, är ni så funkar det? Ja, just det. Ja, då spelar vi den. Ska vi köra den? Ja, för sen får vi välja en ny siffra. Okej. Då ska vi se. Smaska på lite här nu, refrängen. You fill up my senses like night in the forest, like mountains in springtime, like a walk in the rain, like a storm in the desert, like a sleepy blue ocean. You fill up my senses, come fill me. Jag ska vara helt ärlig, jag tror att det smälte några hjärtan där ute nu. Han är inte så stygg som han ser ut. Nej, han är inte det. Även jag måste ju värma upp. Ja, ja, det är klart du värmer upp. Man kan inte vara stygg direkt från början. Nu får ni välja en siffra till. Ja, då tar vi 4. Vi tittar bakom 4:an. Där. 2. Ja. Ah. Two. Ja, men det... Ja, det finns. Ja, bra. Då blir det lite speed country här. Ja, speed country, det var länge sedan. Found my red dress, I'm gonna put it on. I've been
Oj, oj, oj. Speed country. Slår ni upp det så kan ni, så ser ni. Vad är det? Det är riktigt snabba länder. Ja, häftigt. All right. Då tar vi en ny siffra. Då tar vi två. Vi tittar på tvåan. Där. Louisiana. Och det går över till Puttes gäng. Så till och med att gitarren åker fram. Ja, titta. Aha. Och du trodde munspel var något. Kolla här. Ser ni han förlåter i den? Jag tror vi har hela låten här. Chuck Berry's Johnny Be Good. Och här kommer poäng. Så. Är ni med nu då? Här kommer en bonusfråga med chans på ytterligare poäng. Down Louisiana close to New Orleans. Glenn Close spelar den ondskefulla Cruella de Vil i en Disney-film från 1996. I filmtiteln finns hundar av vilken ras? Ja, Linda. Dalmatiner. Ja, men det är ju alldeles korrekt. Och det blir poäng. 101 var de till antalet faktiskt. Nu är det 6 stycken siffror bakom mig. Det är Putteslag som får börja den här gången. Brolle, ska du ta? Kanske ett. Vi tittar bakom ett. Har. Jaha. Jaha. Jag har allt jag vill ha, det är klart jag mår bra, som jag sa när du ringde idag. Vi sjunger så bra, hey! Bara tänker på
Men kan man inte sitta och sjunga? Ja, det är lättare när man står upp och sjunger. Det är ju sån power i den. Ja, oh, shit. Ja. Jag gjorde det. Du gjorde det. Klarat. Du gjorde det. Du gjorde det bra. Kanon. Så. Och då får vi välja en siffra till. Han, indianen där borta får börja. Indianen. Kom igen. Vi tar en femma. Vi tittar bakom femman. Där. Jag tror jag på. Vi kör testen så här. Mm. För ett kort ögonblick så trodde jag att det liksom... Det hängde en kyss i luften. Att det hängde en kyss i luften. Jag bara... Putte försvann bakåt. Jag såg inte så... Men du såg men sen helt plötsligt kom Putte fram igen. Så alltså, jag håller mig undan här så får vi se om det smäller. Ja. Men nej. Ja. Jag trodde du skulle göra en luring när de kom och så bara... Vad vet jag? Jättebra. Ni får välja en siffra till. Ska du brolla? Kör du. Ja, vi tar en tvåa. Förlåt? En tvåa, tack. Bra, vi tittar på tvåan där. Röda. Ska vi sjunga, förstår du? Bra, bra. Jag ställer mot sidan. Kör. Okej. Långt där nere i Västindien låg jag och solade mest hela dagen. Vit som snö i min kind igen. Men jag har röda små märken på magen. Grattis! Snyggt jobbat! Ove Törnqvist, Loppan! Där kommer poängen! Wow! Ni menar du då? Då kommer bonusfråga. Har röda små märk en på magen? Märk hur vår skugga är nummer 81 av Fredmans epistlar. En rockgrupp fick en hit med denna epistel 1985. Mm. Vilken grupp? Ja, Linda... Imperiet. Ja, det är helt korrekt. Imperiet. Och det blir ytterligare poäng. Bra. Då tar vi 6 stycken nya siffror.
Och det är Stefans gäng som får välja siffra först. Kör. Mm. Då tar vi nummer 2. Nummer 2, vi tittar där. In. In, den har jag sett förr. Ja. In. Passa på release. Ja. Ja, ska vi? Ja, okay. Tycker jag. Okej. Okay. Ja, vi spelar en fin liten melodi här. Mm, trevligt. I am the wilderness, locked in a cage. I am a growing force you kept in place. I am a tree reaching for the sun. Please don't hold me down. Please don't hold me down. I am a rolling wave without the motion. A glass of water longing for the ocean. I am an asphalt flower breaking free, but you keep stopping me. Release me. Release me. I am the rain that's coming down on you, that you've shielded yourself from with the roof. I am the fire burning desperately, but you're controlling me. Jättefint. Jättefint. Mm. Jag är inte alls rörd, det är bara att jag svettas genom ögonen. Så det är... Jättebra. Fint där, jättefint. Får ni välja en siffra till? Ja. Mm. Ta nummer 3 igen då. Vänta lite. Var inte det värt en poäng? Jo, jo, det var det! Det var det! Jag tycker jag. Där var poängen! Bra, Putte! Bra! Jag föll liksom ur. Det blev full pott i magen. Och då, vad är väl det världsliga med något två tavlor? Men ni får ju naturligtvis godkänt för det och får fortsätta. En ny siffra. Har vi nummer 6? Vi tittar bakom sexan där. Nej! Ring. Jag gjorde ju så. Ring. Ja. Jag går på ljud. Du går över till Puttes gäng. Rolle. Nej, nu är det någon annans. Putte. Putte, du får ta ansvaret. 5. Förlåt? 4 tar vi. Jag ångrar mig. Man får ångra sig. 4. Vi tittar bakom 4:an där. Lilla A. Gitarren kommer fram igen, vet du. Det är ju trumpeter. Da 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 da
Take it away, bye. Mycket bra! Naturligtvis Johnny Cash, Ring of Fire. Och det blir poäng! Nu kommer bonusfrågan. Ring of Fire. Ring, klocka, ring. Uppdraget att läsa de orden av Tennyson nyårsafton 2001 på Skansen i Stockholm gick till en stor svensk skådespelare. Vem? Jarl Kulle. Fel. Först Jan Kulle, sen var det Margareta Krok och sen Jan Malmsjö. Det måste det vara. Ja. Ja. Vi säger Jan Malmsjö. Ni säger Jan Malmsjö, ja. Jag säger grattis till poäng. Bra! Ja! Och med det så kan vi konstatera att Stefans lag har 3 poäng. Puttes gäng har 7! Wow! Då så, nu ska vi gå och titta på tavlor. Det är nämligen dags för bildfrågan. Och de ser ut så här. Det är Stefans lag som får välja 2 stycken bilder först. Oj, nej. Mm, och så vill jag alltså att ni sjunger till dem. Och så vill jag höra en förklaring. 3 och 4. 3 och 4. Mm. Båten, sytråden. Mm. Topp. Då ska vi se. Se. Bess. Ja. Okay. Mm. Take that ribbon from my hair. Shake it loose and let it fall. I'm laying soft against your skin. Like the shadows on the wall. Come and lay down by my. Till the early morning rise. All I'm taking is your time. So help me make it through the night. And I don't care what's right or wrong. Jättefint. Bra orkestern också. Vilket, ja, det blir en riktig countryorkester ikväll. Verkligen. Fantastiskt. Ja, då får vi höra. Berätta. Du ser det på 3:an att han står och ropar på hjälp. Help me. Ah, du tänker så. Mm. Och sen så på 4:an så är det ju through. Ja. Liksom man drar igenom det. Help me make it through. Ja. The night. Alltså man vet ju att, det kan man se på alla bilder när man vet att natten kommer komma snart. Mm. Eller om du bara blundar så förstår du. Om du bara blundar så förstår du. Om jag blundar kommer natten. Ja. Ja. Titta. Det gjorde den. Ja. Där kommer poängen. Bra. Bra jobbat. Då vänder vi bort de bilderna och så har vi då 4 stycken bilder och nu är det... Ja, precis. Det ser ut som Linda i stensäker. Ja. Berätta, Linda. Nummer 2. Mm. Jag är lite nervös nu. Nej. Det här med bilderna brukar vara den lätta biten. Jaha. Och nummer 6. Bild nummer 2 och nummer 6. Så har stegen och pojken. Ja. Då så. Okej. Okej. Mm.
Hos dig är jag stark. Hos dig är jag underbar. Hos dig har jag allt. Då vågar jag stanna kvar. Om du inte ser, om du inte rör mig, har du då hittat någon annan? Bygga på något nytt. Den är jag med på. Han bygger som skråen. Ja, han bygger på något nytt. Mm. Ja. Och den där killen. Ja, men så här är det. Du sjunger alltså. Har du Modo stanna kvar? Ja. Modo. Stanna kvar. Den där killen, det syns inte på bilden, men han håller på Modo. Han har en Modo-tröja. Vi. Jag menar. Ja. Det är en dålig fotograf. Alltså, jag håller helt. Nej, men fotografen, han har skurit bilden lite tokigt. Nej, men det är helt rätt. De bredvid har rätt färger på. Ska man vara helt ärlig så ser man på killen att han håller på Modo. Ja. Bara, det är faktiskt så. Det är godkänt. Ja. Bra. Jättebra. Nu har vi två bilder kvar och då går det över till Stefan. Ja, då får vi ju ta dem. Och jag är rädd att du kommer att få en lite mer jordnära förklaring sen efteråt. Jaha. Men vi spelar någonting. Kanske kommer på någonting. Det, ja. Ja, visst. Mm. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack. And don't you come back no more. Det är faktiskt helt logiskt. Ja. Titta på ettan. Då har vi en road. Hit that road. Ja, hit that road. Och det är precis vad de gör. De går på gatan. Det är Jack. Och det är också Jack. Ja, det är Jack till höger. Och så är det woman. För man kommer ju alltid ihåg Jack med röda luvan. Ja, precis. Där är han ju. Ja. I Så ska det låta lär vi oss hela tiden nya saker. Sånt som inte ens existerar. Poäng blir det förstås. Jättebra. Så, då tycker jag, Johan, att vi tar 6 nya bilder. Och då är det Putterslag som får välja bilder först. Okej. Bild nummer 1 och nummer 5. Bild nummer 1 och nummer 5. Det är uppfattat. Så kan det vara. Okej. Ja, det var en kväll i juni, då när sommar var som bäst. Och hon dansade med morfar som hon gillade allra mest. Hennes morfar satt och nynnade på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Ni hjälper mig, va? Ja! Han blev ung och
han blev fri. Så han tog av sin singavagn, sparka av sig båda skorna, och så spottade han i snuset, sa min sköna goda lord. Han var vacker, jag var stolt, rakt i ryggen som en fylla. Det var sommar, det var glädje, och de dansade och sjöng la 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 la. Perfekt, så. Kväll? Ja. I juni, ja. Midsommar firar man i juni. Ja. Alltså, det är ju verkligen bra, men inte allt för många ord. Utan att vi testar olika varianter här, ja, den här gången. Ja, det gör verkligen, ja. Det är mer kod. Kväll, midsommar. Här är poäng. Poäng. Så. Nu är det min. Då har vi fyra stycken. Vi tänkte välja 2 och 6, alltså gummibollen och strukturtapeten. Skämt åsido, ja. Bild 2 och 6. Bild... Welcome to the Twilight Zone. Ja, ja, det är bra. Det blir svårt att förklara bollen här bara. Ja. Ja, bollen, det är så hårt så det kommer nästan näsblod. Okej? Okay. Ja. Bollen då var svår att få in här. Nej, men det är ganska uppenbart här. Upp. Ser ni inte? Den har en hand som öppnar en dörr. Ja. Han väger gå igenom dörren. Enter. Enter, bra. Enter. Enter. Till höger där så har du en öken. Ja. Ja. Sand. Sand. Och på kamelen sitter en man. Man. Enter sand man. Bra! Aj, aj, aj. Bra! Bra! Poäng kommer där! Bra där! Bra där! Då så. Då är det 2 bilder kvar. I C. Då så. Oh, I wish I was in a land of cotton. Old times, they are not forgotten. Look away, look away, look away, Dixieland. Sing it, Linda. I wish I was here. To live or die
Dixieland, where I was born. Early morn, one frosty morn, look away, look away, look away, Dixieland. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory. Halleluja. Halleluja. Nu, det här går ganska raskt, tror jag. Du sa att du pratade om skolan där. Det är ett missionshus, ser du väl? Just det. Ja. Missionshuset. Halleluja. Halleluja. Ja. Ja. Med hopphagen utanför. Det är ett kors. Där är jag. Kolla närmare där, det är sant. Ja, nästa bild. Ja, han som springer sist, han bara... Oh, I wish I was in Dixie, in the church. Hela gänget känner det så. Ja. De är på väg dit allihop. De ska hoppa i hagen. De har ju haghoppningskläder på sig. De har ju jättebråttom. Det var inte ett kors nu. Som de använder som hage också ibland. Ja, de hoppar i korset. Ja, just det. Ja, det är en riktig frikyrka alltså. Ja, men precis. Ja, just det. Ja. Det var det jag sa. Visst, jättebra. Hopp i korset. Ah, det gör så ont i min kropp, men det är fredag kväll. Ni får poäng. Yeah! Och då kan ni konstatera helt enkelt att Putte slag har 10 poäng. Stefans slag har 6. Bra! Jajamensan! Då tar vi oss till titelmatchen. Ni vet, vi tar välkända titlar, gör om dem nästan så att det inte går att hitta ursprunget. Men någonstans finns det en magisk kunskap bland våra tävlande som gör att vi hittar rätt. Får jag höra en baston? Jättestark och bra. Får jag höra en diskant? Kanon! Så vill jag att ni spelar när ni tror er veta vilken originaltitel jag är ute efter. Och då kommer den första titeln. Det är en svensk låt. Omtagning ifrån ruta 1. Börja om från början. Börja om på nytt. Varför ska man sörja? Ja, naturligtvis. Sven Ingvars var det. Börja om från början. Omtagning ifrån ruta 1 och det blir poäng. Är ni med? Nu kommer titel nummer 2. Det är en engelsk låt. Endast Playboy Hefner. Only you can make a big change in me, for it's true, you are my destiny.
Bra, bra, Lille! Ja, vad mycket kärlek i den där gruppen. Kul! Only You. Och då syftar vi på endast Playboy Hefner. För det är alltså Hugh Hefner. Spännande, va? Bra, det blir poäng. Naturligtvis. Där, bra. Så, nu kommer den tredje titeln. Det är en svensk låt. Varenda kotter har amnesi. Alla har glömt, men inte jag. Jag påminns av dig av snart allt jag ser. Alla har glömt, men inte jag. När varje ensam natt så minns jag mer. Ja, naturligtvis. Tova Karlsson. Och här kommer poängen. Bra jobbat. Snyggt. Okej, här kommer den fjärde titeln. Det är en engelsk låt. Franskt ja kommer inte greppa det. Det skulle jag säga kan den. We're not gonna take it. No, we ain't gonna take it. Twisted Sister, naturligtvis. We're not gonna take it. Franskt ja kommer inte greppa det. Det blir poäng. Så. Och då kommer titel nummer 5, svensk låt. En kvartett bubbelgum och en läskeblask. Fyra bugg och en Coca-Cola. Spela fristande musik. Fyra bugg och en Coca-Cola. Och en Coca-Cola Lotta Engberg. Det ger er ytterligare ett poäng. Vilken räsefart. Ja, det är otroligt. Och då när vi faktiskt summerar så kan vi ju konstatera att Stefans lag har fortfarande 6 poäng. Medans Puttes har 15. Jag kommer inte, jag tänker hela tiden på att vi sa att vi skulle hålla liksom någon form struktur i programmet. Det börjar mer och mer, liksom det pulsar innanför den här västen. Det är som en tvångströja, det vill bara ut. Och då är det så, vi har 5 stycken siffror. Det är 2 bomord fortfarande. Stefan, ni väljer den första siffran. Ta en siffran. 2 tyckte jag var väldigt bra att ta förra. Vi. Vi tittar bakom 2:an, där. Don't. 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 Okej. It don't mean a thing if you ain't got that swing. Do I, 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 do I. It don't mean a thing. All you ever gotta do is swing. Do I, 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 do I. Oh! Det var liksom ett destillat. 96%-igt. Där var det. Bra, jättefint. Då får ni välja en siffra till. Ja. Vi tar nummer 4. Bra. Förlåt? Eller tar vi tar nummer 3 var jättebra första gången. 3. Vi provar, ja. Vi provar 3. Där, varsågod. Precis. Ja! Vi börjar leta efter. Jo, den. Jo. Du, vänta lite, vänta lite. Nej, den går ju inte. Vi kör på den. Det tycker jag absolut. Ja. Vi testar då. Ja. Mm. Take me down to the paradise city where the grass is green and the girls are pretty. Oh, won't you please take me home? Yeah, yeah. Take me down to the paradise city where the grass is green.
Nej. Snacka om att lura igång. Christer bakom trummen, han bara, hej. Nej, det var inget. Nej. Okej. Okay. Ja, du får med någon annan gång. Så enkelt är det. Ja, det är godkänt. Och då får ni välja en siffra till. Okej. Vi vill ha kanske 5. Vi tittar bakom femman. Ja. Oh. Men... Simon. 1, 2, 3. Your beauty's beyond compare. Flaming locks of auburn hair with iron skin and eyes like emerald green. Your smile is like a breath of spring. Voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep. There's nothing I can do to keep from crying. Calls your name, Jolene. And I can easily understand how you could easily take my man, but you don't know what he means to me, Bravo! Naturligtvis Dolly Parton, Jolene. Det blir poäng! Ja! Och då kommer bonusfrågan. Är ni med nu då? Dolly Parton, It's My Part U. Den låten finns i en svensk version inspelad av Lil Babs. Vad heter den? Det ska jag tala om för dig. Vänta, jag måste bara rådfråga. Leva livet. Det var låter jävla. Leva livet. Och det är helt korrekt, och där kommer poängen. Ja! Bra! Och då kan vi ju konstatera, när vi liksom summerar alltihopa här, att Stefans lag landade på 8 poäng, medan Puttes drog iväg och ligger på 15! Tack så mycket för det, Johan Landqvist, orkestern. Tack alla ni där hemma. Medan Puttes gäng förbereder vinnarlåten, så kan jag inget annat än att bara tacka så mycket för uppmärksamheten. Vi säger tack till våra artister, vi säger tack till publiken, och framförallt tack alla ni där hemma som konsekvent väljer Så ska det låta. Hoppas på kärt återseende någon gång i framtiden. Hej då!